Har du några nudister i ditt rum? Eller kanske en eskimo som är både blind och stum? Se upp, så finns de snart in längre kvar de är. Har du några tyskar i ditt rum? Eller kanske en kärring som är arg och dum? Se upp, så finns de snart inte längre kvar nå mer. Bajsvakterna! Det är humor, fan med, vet du. Så är vanlig, traditionell, mainstream humor. Inte black comedy, nej. Bara traditionell, mainstream humor. Eller satskäringshumor kan man också kalla det för. Eller laggårdshumor kallar också en del det för. Ja. Ta med rackarns, baby. Ja.